Jag tycker det är ren skit och dåligt. Till shoppingcentret Väla i Helsingborg. Via Afrika och Estland. Det känns väl ändå lite som en omväg. Men det är vad som hände Susanne Meltzer när hon skulle nyttja färdtjänsten. Företaget Samris har tagit över beställningarna i Nordvästskåne och samtalen kopplas till bland annat Moldavien, Estland och Senegal. När man ringer så förstår man inte vad de säger. Ingenting. Du kan inte förstå. De säger att det ska hamnas i Afrika. Och jag tror jag gjorde det första gången jag ringde igår när jag skulle ha en bil. Och det blev så pass illa så att vi fick bryta och den här människan sa tekniskt fel. Susanne ringde igen, men med samma resultat. Tredje gången. Hör och häpna, jag hamnar i Estland. Utav alla ställen. Jag tänkte, det här är inte sant. Och jag säger till honom då att jag vill åka till Väla. Han hittade inte Väla. Det fanns inte med på kartan. Ja, men sa jag, snälla då. Ja, sa han, ska du åka till doktorn? Var det till apoteket du skulle? Nej, sa jag, detta är ett köpcentra, sa jag. Ett stort köpcentra utanför Helsingborg. Jag hittar inte det, sa han. Du får vara snäll och ringa igen. Och det gjorde Susanne. Det fjärde samtalet alltså. Och den här gången hittade personalen i Estland Väla. Tror ni bilen kom i tid? Nu var det Susanne som fick ett samtal. Din bil är försenad, Susanne. Men den är där på 2 röda sekunder. Den har fått fel adress. Jaha, sa jag då. Jaja, så är det ju sånt som kan hända. Och då blev det ju nästan 45 minuter de var försenade. Och vi står och väntar och bilen kommer ju, det gör den. Och då säger han att han hade suttit ute i Laröd på en gata som heter Tekaregatan. Och detta är ju Apotekaregatan.